så där. Alltså åkningen gick faktiskt jättebra. Ja. Men träbom hade glömt att ladda i skott i blink. Jag var fast inne. Nu plockar du särskott. Så det var det kul med revansch om man får liksom göra rätt en gång. Oskar? Ja. Får ut på pricken den här gången. Är det man ska göra? Ja, alltså Mona lär mig fel hela tiden, då blir det ju så här liksom. Men åk fort. Ja, eller hur? Jag kör på det jag brukar köra. Jag åker fort och så gör jag mitt bästa på vallet. Det är ganska bra. Jag tänkte bara höra, är du taggad inför VM? Du kommer vara där va? Ja, självklart. Mamma och pappa kommer, jag tippar till och med svigerföräldrarna mina tar en tur. Det är show som vanligt, en norsk-svensk duell. Vi ska revanschera stafetten vi tappade i fjol i OL. Vi tränar hårt, vi leder 1-0 över svenskarna här i Sandnes, men de har nog lyst att slå. Men vad tycker du? Svenskarnas prestation, det höll ju inte bara över OS utan de presterar ju här också. De imponerar dem. Ja, väldigt. Heldigvis var vi gutter bedre enn de svenske guttene, men det så ut som de svenske jentene hadde bra... Damene har bra fart. ...kontroll på de norske damene, så nå må vi ha pep-talk med damelaget vårt, skal vi ta det her hjem igjen.